Kära ni. Trycket från ljuset från verkligheten. Det ökar by the minute. Och strukturen är väl lite instabil, skulle vi väl kunna säga, utan att överdriva. Det är mycket som händer. Och oron gnager i benmärgen på den svenska befolkningen, vars välstånd är offrat på den falska solidaritetens altare. Ja, vi skriver den 6 augusti 2021. Och då minsann, ja, då är det dags igen för ett fredags. Jaha, det får man väl säga tar fart så det både räcker och blir över. Man ska i tider som dessa vara försiktig med vad man önskar sig. Det kan lätt bli för mycket av det goda. Vi har en del att ta tag i. Och ja, det är onödigt att ta på sig större delar och bitar än vad man klarar av att tugga i sig. Helt enkelt, man får ta det i delar, som man så vackert säger annars. Vi har ju med oss i bagaget det här med det ryska uttalandet från april, alltså, där man snackar om att man, så att säga, ja, man kommer svara asymmetriskt snabbt och hårt på de här länderna som beter sig som de gör. Och med det i bagaget så får man ju nästan intrycket av att det här uppspelet med Ann Linde, ja, eller inspelet ska jag väl säga, det var väl, så att säga, det kom ju så lämpligt. Det kom ju så lämpligt. Och ja, i samband med att det exponeras en massa saker i USA gällande det svenska förehavandet under det gångna århundradet, för detta, eller 1900-talet alltså. Så ja, då kanske det är dags för, ja, vem vet, lite arkivmaterial kanske från annat håll. Det skulle väl kunna vara passande, så att säga, för att komplettera helhetsbilden. Ja, ni ska som vanligt ha det största av tack för era insatser. Det är otroligt bra. Det är otroligt roligt. Det är otroligt utvecklande. Ni är jordens bästa internetpublik. All time high. Och tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni följer och fördjupar karlnorberg.se. Och tack för att ni hänger på Telegram-tjänsten. Det är jättebra, och som sagt naturligtvis att ni ser till att den här kanalen lever som den gör. Och vi har ju sagt det tidigare vid många tillfällen, men man gjorde ju aldrig det här projektet, eller sjösatte aldrig det här projektet, utan att, så att säga, ha själva driften för sig operativt, strategiskt operativt klarlagd, alltså för sig själv. Alltså, det gjorde man redan från början, och därför finns det ju en del parametrar man faktiskt kan, ja, så här med lite facit i hand kan man konstatera att så här lär det nog ha varit, ja, och så här kan det nog inte ha varit, ja. Några av de här sakerna har vi tagit upp, eller rätt många av de här sakerna, och just nu så kan man väl säga att det är lite avstängningsdags för er undertecknad här då på Facebook, och det är nu även det för Conny som envisas med att publicera solsymboler i tid och otid, och ja, vad ska man säga, det där är ju någonting som, så att säga, det går ju inte liksom att ha ett sånt där, vad ska vi säga, folkbildningsprojekt, och så finns det folk som hela tiden envisas med att försöka driva det här i sin egen takt. Det blir ju inte bra, alltså, det kan man, vi är överens, vi köper väl det och sådär, så det är inte det, men ja, men
ja, de svårartade straffen, och det spelar egentligen ingen roll vad det blir för straff heller, så där, så det, vi förstår piken så här, så det, det måste bli vad det blir helt enkelt, och internetjättarna går det öte till mödes som faktiskt har varit strategiskt planerat hela tiden. Det här är inga nyheter på så vis, och ja, men det krävs ändå då så att säga att man marscherar i en viss ordning i de här sammanhangen, och då kanske inte minst gällande då kärnan i det här jävla skitspektaklet med den djupa staten då. Det är liksom, och man har nu till exempel i USA kommit fram till då att det måste vara så att det är Bush-familjen som är nyckeln i det här, och man har liksom ingen jättekoll på den här verksamheten kring andra världskriget och upptakterna där i 30-talet och vilka som gjorde vad och allt det här. Det är liksom, det är lite för historiefattigt för att det ska så att säga sitta ihop riktigt bra. Men det kommer naturligtvis med tiden, men det måste ju börja någonstans, och det är klart det är mycket bättre att börja tala om Bush då. Det finns ju till och med Bush nu levande för det här president, va? Så det är mycket enklare att se den kopplingen, så det är mycket mer lätt där att identifiera sig med det och så att ta till sig den informationen. Sen om kanske Bush i och för sig var med redan vid amerikanska inbördeskriget, när en Bush då tillsammans med en Samuel F. Pryor hette han, hade, de utgjorde någonting som hette Original Merchants of Death då. De var naturligtvis vapenhandlare såklart. Ja, men sen finns det ju naturligtvis framgent också med Prescott Bush och det här med då amerikanska IG Farben, och när han fick då tillgångarna beslagtagande frysta då för samarbete med finen och de här grejerna. Det är ju också sån här, men det är ändå inte riktigt själva grunden i det här, utan det får man söka lite djupare, men de måste börja någonstans, och det får man liksom vara lite glad för det då sådär. Ja, och vidare så kan man ju kanske tänka sig då att det är, ja, det är svårt det här med, ja, och inte beröra det här i Sverige samtidigt, för det är ju så in i helvete uppenbart när folk förstår vad de ska börja leta, va? Och att man lägger upp en sån här logga från ASEA, det innebär ju att folk tycker, vad fan är det inte klokt liksom, då börjar leta logga från ASEA själv, och då hittar ju, då helt plötsligt cirkulerar det hur många ASEA-loggor som helst med solkors på, va? Och vän av ordning undrar ju då naturligtvis, det är det som, ja, man inte fick fråga i mitt fall. Då fick man inte ställa frågan om det verkligen var så att man upplät då. För det var ju inte så att den här upphovsrätten, eller om man ska säga då, eller varumärkesskyddet var, inte fanns i bruk då på det viset. Det gjorde det ju då. Men då var man ju hygglig då mot den här korta liran med mustaschen där. Och misslyckande mustaschen till och med, ska vi kalla det för kanske. Att han fick faktiskt använda den där till och med 1933 när han började med den här ariseringsprocessen, det vill säga när värsta rasbiologin drog igång, som egentligen bara var en sådär chimär för en förtäckt stöld alltså. Och man plundrade folk som hade någonting att plundra. Och för att de här inte skulle kunna kräva någon form av återvinning, så var det inte så ovanligt att de hamnade i någon form av läger där de sedermera icke återhördes då. Och så vidare så här. Det här var ju en så där lite speciell grej, och det här är ju en sån historia som blir lite, vad ska man kalla det för, den blir ju lite vansklig att hantera rent opinionsbildningsmässigt. Därför att det här blir ju liksom, det kränker ju lite själva idén om vad den här familjen egentligen har pysslat med för verksamhet, och det kan vi ju konstatera med facit i hand idag, att vi ser ju nästan alla att det här verkar ju inte så där helt lyckat, va? Men då kanske det blir lite för mycket av det här inte helt lyckade om man börjar blanda in hela den delen också, för då finns det ju faktiskt hela länder idag som blir liksom, ja, själva existensen för dem blir ju lite lätt tveksam när själva historien helt plötsligt visar sig vara helt annorlunda än vad alla har föreställt sig. Men då kan man ju tänka sig så här å andra sidan, att det kanske inte läge då att ta det ur det amerikanska perspektivet direkt så där alltså. Men det skulle väl möjligen kunna vara så här också, att, och om nu man behöver ett asymmetriskt svar till Sverige, för att återkoppla dit då, från rysk sida för den här, ja, vad ska vi säga, det här lilla tilltaget som man Linde gjorde då, eller
hur det här kom sig. Ja, för det är uppenbart att ambassaden har svarat i alla fall. Det är där hållpunkten ligger i resonemanget. Och då kan man väl säga så här, de här uppgifterna, så det finns ju alltså uppgifter uppenbarligen, och det är ju liksom alla eniga om, att det finns uppgifter från Josef Stalins tid som han inte lämnade ut gällande Raoul Wallenberg och den verksamhet Raoul Wallenberg bedrev, och han tillhörde för övrigt OSS då. Det gjorde ju även då Allen Dall. Det kan man ju säga så. Det kan man, där är ju nästan alla med, i alla fall är väldigt många med där. Och då kan man väl säga så här, det skulle ju vara väldigt tråkigt då för själva den moderna historieskrivningen om det visar sig att de här ryska dokumenten eller den dokumentationen som finns gör gällande att den verksamhet som har bedrivits kanske inte alls är vad som har föregivits alltså. Och då kan man ju ur det perspektivet också tänka, vad sa han då, Josef Stalin? Han sa ju det att vi ska använda de här uppgifterna och den här informationen för att utpressa de svenskar eller de människor som gällande alltså Raoul Wallenbergs handlingar, alltså, de ska vi använda för att utpressa de som har samarbetat med nazisterna sen långt före 1938. Och ur det perspektivet kan man ju säga att det här med att sitta och tapetsera svastiker och skriva ASEA, som alla vet är ett investorföretag, det är att kanske ta möjligen lite för långa kliv i det här läget. Det kan ju vara så alltså. Men vi säger att det sker helt slumpmässigt från vår sida, att vi har inte alls tänkt att vi ska dra det. Men vi kan säga så här också, vi är inte ett skit intresserade av att någonting ska sopas under mattan. Det ska alla jävligt klart för sig. Det ska hela omvärlden, alla andra omvärldsländer ska ha klart för sig. Det är vartenda ett alltså. Vi tänker inte sopa någonting. Vi vill inte ha några äckliga rester kvar av det här i det här landet. Så mycket vill vi ha sagt klart med det här. Och därför tar vi våra så att säga, små avstängningar med lite jämnmod så där, och hoppas att det är... Ja visst, vi ska inte göra så, men vi vill samtidigt ha sagt att det ska inte glömmas någonting här. Vi ska göra rent hus och vi ska ha en stabil grund att stå på. Så enkelt är det. Och sen kommer naturligtvis allt det här andra som har hänt då, med framväxten av det kalla kriget, det är Nordkorea, det är situationen med Japan, ändrabart i rysk-japanska kriget, vi har de här avtalen som skrevs på den tiden, gällande handeln på Ostindien via det här bolaget Ostasiat som bildades där. I början av de här grejerna går vi igenom på föreläsningarna som ni kan titta på, och för övrigt vill jag bara säga att vi är på de tre föreläsningarna snart upp i 200 000 visningar, och det är ju rätt fantastiskt. Det måste man ju säga, det är ju en rätt så stor del av den här befolkningen så att säga. Och faktiskt, det kommer att göra hela skillnaden, det är helt säkert. Och ja, vi tror väl någonstans att... det här kommer att bli väldigt bra, eller vi vet att det här kommer att bli väldigt bra. Men som sagt, det gäller ju att det går ihop med varann i tid. De här olika perspektiven så här. Och att sekvenserna inte hamnar allt för snett. Det måste gå att korstabulera. Man får inte gå för långt. Man får inte ta för stora steg helt enkelt, för långa steg. Då blir det skit i förhållande till de omgivande perspektiven. Och väldigt svårt att förstå. Då blir så att säga, pedagogiken i utbildningen blir klart lidande. Och ja, vi har en rad olika parametrar i det här. Och kinesisk spelkritik gav aktiefrossa i Sverige. Och det här är lite intressant, och vi har varit inne på det tidigare eftersom vi har lite anknytningar till den här industrin då. Och det har vi lite insikt då i hur den här fungerar på olika sätt och sammanhang, hur människor i den kanske resonerar. Och det är naturligtvis rätt så olika kan man ju säga, precis som samhället i övrigt. En del bryr sig inte, de vill ha sitt jobb och sina
löner och de här grejerna. Andra kanske ser det mer som att det är kanske lite dumt ur några perspektiv. Och knappast någon av parterna har förstått med det här med att de här spelbolagen är helt självklart jättestora tvättmaskiner. Man kan ju sälja spellicenser. Det är ungefär som utsläppsrätter med andra ord. Det är ju svårt att veta exakt när man ska, så att säga, från en skattemyndighets sida revidera en sån här verksamhet. Vad har de sålt och vad har de inte sålt? Vad finns det här kundunderlaget överhuvudtaget eller? Det de hittar på alla gubbarna här eller, och bara stoppat in pengarna här och så är de vita och så är det en annan sorts pengar som kommer in den vägen. Det är, men så skulle ju ingen göra någonstans, någonsin såklart inte. Och att de här hamnar på Nasdaq, ja då säger du ju faktiskt att då är det ju hugget i sten att det här är ju Guds ord liksom. Mm. Det kan ju inte bli mer moraliskt hedervärt. Det är helt omöjligt. Ja, det är så att det blir alltså aktiefrossa när kineserna kritiserar de här. Det här med online-spel och det är liksom inget bra alls. Och det är rent av fördärvligt för befolkningen. Och det ska man lägga på minnet här nu. För som vi har sagt så finns det ju en... Den här teknologin, den är ju inte dålig i sig liksom. Jag menar, om man implementerade den typen av pedagogik i utbildningsväsendet, då skulle förmodligen effekterna bli annorlunda. Man skulle till och med kunna ha kvalitetsmätning på språkbehandlingen i så mått. Och jävlar vad människor skulle kunna börja uttrycka sig. För det är ju också det här som Jordan Peterson nu har kommit fram till då. Och det är ju naturligtvis, det har ju varit en lång upptakt dit, men det handlar ju någonstans så här om att nu är han framme vid det han egentligen har att säga. Och där kommer han då fram till det här att människor måste skriva ord. Och det enkla skälet att man måste lära sig att sätta ord bättre, alltså. Beskriva sina tankar och känslor i ord bättre för att utvecklas. Det är liksom vägen. Man måste skriva ner det här. Det går liksom inte att visualisera ord på det sättet. Det går som bearbetningen sker tvärtom. Man har kanske en bild, en känsla och så vidare. Men utan ord är det ju liksom omöjligt att kommunicera den. Den går liksom inte att telepatisera. Även om många önskar då och hit och dit. Och det kan man ju säga så här att där någonstans ligger ju så att säga, den här lilla... Lilla, inte alls lilla, utan den stora delen av den här självterapin, det innebär ju liksom att man får en bättre språkbehandling. Men den här språkbehandlingen som blir bättre, den i sin tur är ju uppbyggd av individens förmåga att sätta ord på just tankar och känslor som abstrakta storheter sådär. Och det kan man ju ha lite sådär svårt att ta till sig möjligtvis och vilja att det ska bara gå och sitta och känna och vara telepatiska. Men, och därför vet man ju även ur det perspektivet att det här med empati, alltså det är ju vad det är som begrepp betraktat. Och man kan ju nästan se hur idioten Welander står och flinar här bakgrunden i bokhyllan alltså. Det är ju liksom inte klokt. Det där är ju liksom, alltså folk har inte riktigt greppat det här att själva språket som verktyg har använts i en så stor utsträckning som bara är möjligt för att kontrollera sinnet på människor. Sen kan de sitta där och hålla på att det kommer galaktiska rådet och vad fan det är för någonting alltså. Och det finns ju liksom olika avarter här som det ska till lagstiftningar hit och dit och det är British Common Law och hela skiten. Men alltså allt det här är ju fortfarande inom ramen för språkbehandlingen för det första. Och de här systemen är ju aldrig någonsin ens tänkta för att verka till de allmänna individernas fromma. Så är det ju inte. Det var inte de som bestämde då. Det var det ju inte. Det var ju några som hade makten som bestämde. Och makt är kraft att bryta motstånd. Upplysning är upplysning och upplysning är ledning till upplysning och vidare ledning, ja. Men det, makt och ledning är motsatser alltså. Ledning behöver ingen makt.
Ledning är ju bara upplysning. Och ingenting annat. Men tyvärr så är det ju många av de här människorna också nu på alternativkanten som, så att säga, på ett inte direkt otydligt vis ändå när tanken om en materiell tillvaro som i sin förlängning i varje fall inte innebär någon stor succé för allmänheten i sin förlängning alltså. Eller då om alla tänkte precis likadant i den meningen. Någonstans måste vi bestämma oss för att samhället först, eller jag själv först. Det är där någonstans. Det måste gå. Och sen finns det en massa förlängningar på det också. Och det är viktigt att komma ihåg. Och återigen, det här med ego. Och visst, det måste man faktiskt klara ut för sig själv också. Vad egot är för någonting. Vilken roll det spelar för organismens överlevnad. När man måste börja begränsa egot och varför. Vad är egot i förhållande till självet? Vad är självet i förhållande till själen? Vad är det här för saker och betingelser? Vad betyder för någonting över tid? Jordan Peterson har gjort en hel del försök med den pedagogiska delen i det här. Men ja, det har väl varit med lite blandad framgång av en eller annan anledning, ska vi säga. Det kan mycket väl vara så att det är meningen att det ska vara på det här viset just som är nu. Det ska absolut inte varken underskattas eller uteslutas att det är så. Och kanske blir det också i den meningen lite för mycket om man går för mycket in på djupet nu. Det är som sagt, alla behöver inte förstå det. Vi behöver vara ungefär 20%. Och av de 20% behöver inte alla vara så där särskilt själsligt vassa. Eller utvecklade på höjden i vart fall ännu så länge. Med tiden så visst. Men innan det bryter alltså i den här inflektionspunkten. Eller ja, det som är inflektionspunkten för paradigmskiftet. Själva upptrappningen dit, den har vi ju sett och den kommer ju så. Det är bara frågan om hur lång tid det här ska ta. Men för att göra det här så att säga med högsta verkningsgrad så gäller det att vara så effektiv som möjligt i pedagogiken. Och då är det då inte att skicka upp sådana här varamynt eller fråga hur det kom sig det här med immaterialrättsliga aspekten på det här. Det här jävla solkorset. Och där det till och med står så här, det här märket va. Har det här betydelsen och så vidare. Man kan ju tycka det är lite sådär halvkul då. Känner man dessutom till den här storyn bakom det här då och hur IG Farben såg ut och vem som hade aktier i moderbolaget och förvärvet av Arborgbanken och så vidare i de här delarna då, ja, då blir det ju lite vad det blir då om SKF hade monopol på kullagertillverkningen och försäljningen i den nazi-okkuperade zonen. Och de här människorna satt då till exempel i Naturresursleveranskommittén då och skötte då malmpriser och det som kom från andra hållet och också sånt där. Ja, det var ju liksom vad det var det här. Och dessutom satt man och ordnade till så här så att det reformationer av det tyska banksystemet och så jävlar vidare. Det är ju lite det gamla vanliga det här och vi kommer ju få ta det här många gånger till. För övrigt vill jag tillägga då att det blir ett antal föreläsningar nu under de kommande veckorna och vi ska väl inte så att säga göra för mycket reklam för det här tycker jag egentligen. De som är intresserade kommer och nu måste drivkraften mobiliseras nerifrån lite grann. Och det här är ju redan mobiliserat nerifrån i den meningen att de som arrangerar det här är de som arrangerar det. Vi gör ingenting sådär och det ska vi säga också. Vi tar inget betalt av någon för att ställa upp och göra de här sakerna. Utan det är det sådant som vi använder då till exempel de här bidragen eller gåvorna på Swish och Patreon till att göra. Och det är kanske en bra sak att poängtera i det här för det känns lite grann som att det ligger i farans riktning att det när alla de här alternativmänniskorna skriker om att vi måste enas och det är väl trevligt om folk är överens i och för sig men huvudverksamheten som vi bedriver det är ju trots allt upplysning alltså. Det är ju inget annat, vi har ingen emot att någon upplyser aldrig så mycket så det är grattis och bra att köra på liksom.
Fine. Men det här med att det ska vara någon form av ett alltså, egenvärde eller självändamål med enigheten i det här. Ni får inte vara eniga om vilka dumheter som helst, eller det går inte. Det blir inget bra alls. Det är liksom därför vi sitter där vi sitter. Om vi säger som så. Och först som sist så ska vi väl säga så här att det här, när det gäller de här entusiasterna som tror vi ska få någon laglig rätt eller rättsligt bifall för det vi vill, så är det ju liksom, det är lite naivt kanske. Så det är möjligen delar av det här rättssystemet går att använda, det man tvingar fram nu i olika sammanhang till allmän beskådan, absolut. Och när det gäller det själsliga är det ju liksom också så att med en större informationsbas så fattar man inte sällan ett bättre grundat beslut. Det är också helt självklart. Men det är också så här att alla kommer inte bli fullkomliga över en natt, ett givet klockslag. En given sekund, så är det inte. Det kommer att finnas i princip lika många dårar efter den sekunden har passerat som det fanns innan. Så det här är ju någonting som måste tas i delar, precis som så mycket annat. Det är ju så. Och därför är det ju hela tiden jätteviktigt att man kommunicerar att det handlar om att få människor att förstå. Det handlar om optiken. Det handlar om att beskriva vad det är för någonting som sker och har skett. Vad som förhåller sig till vad och annat på vilket sätt. Det här måste människor börja tänka på. Och ja, det här med att det kommer ett nirvana som på ett klockslag. Nej, att det finns rättssystem som reder ut det här. Nej, det finns möjligen några rättssystem som är bättre lämpade att hantera vissa frågor fortfarande. Men i slutändan så måste rättssystemen reformeras. De är inte anpassade för ett kommunikationsklimat som ser ut som dagens elektroniska. De här lagstiftningarna är gamla. Gamla. De kunde inte förstå, de kunde inte förutse. Det är bara så. Det här måste nutidsanpassas för att människan ska kunna ta det här steget från att vara filosofiskt, materialistiskt orienterad till att bli intellektuellt, emotionellt orienterad. Att inte rusa iväg känslostyrd utan att egentligen begripa vad det är som händer. Det här är viktigt. Ja, det kommer en massa saker längs vägen och det har ju alla fattat nu vid det här laget. Och ja, vad ska vi egentligen säga om de här senaste bravaderna nu? Ja, mångbiljonböter för fiolkartell drev upp priserna. Det är Omni då. Och vad är det egentligen tanken bakom den där en sån? Det är ju inte så, det är väl inte så ändå att den befolkningsandel eller percentil som ägnar sig åt fiddleri eller fiolspelande, va? Det är ju inga massor. Det är ju förhållandevis få rent utav faktiskt. Mm. Men det är ju ett exempel. Kan det finnas andra branscher som faktiskt alla begriper är just prisbildande genom karteller? Kanske det man vill peka på. Och ja, det blir ju väldigt svårt utan medial stöd att få genomslag hos befolkningen. Det handlar om att styra stora delar av de etablerade medierna till att upplysa befolkningen. Men eftersom de här medierna i normalfallet har ägnat sig åt att vilseleda befolkningen, så gäller det ju så att säga att vända på kuttingen. De ska fortsätta med det de gör, men de ska bara göra det dubbelt så dumt eller jävligt
eller i ögonfallande. Och vi har ju sett då hur man börjar köra såna här sarkasmer i amerikanska klipp på YouTube. Vi kan ju se när man går runt och gör undersökningar då, namninsamlingar, och man tycker att man ska då frihetsberöva alla som inte vill ta vaccin. Och det kan man ju säga, det är ju ingen blygsam andel av befolkningen i USA som man gör här, och det gör man ju med flit naturligtvis. Man frågar ju dem med munblöja såklart. Ja. Man vet ju att man ropar får man svar. Mm. Och de skriver ju gladeligen på det där och tycker att det är ju fan en rätt bra idé alltså. De ska sitta i fängelse helt enkelt. Ja, men det är ju inte det lite gulligt. Puttenyttigt sådär. Vad fint. Vi kör så helt enkelt. Ja, ja, det kan man ju tycka kanske. Men jag är inte säker på att det blir sådär superlyckat på sikt i alla fall. Det kanske blir lite dåligt helt enkelt. Och ja, när det gäller då Joe Biden och hans verksamhet så är jag inte sådär 100% säker på att ja, han sitter veckan ut, höll jag på att säga. Men det, ja, det låter ju bli lite ja, nolltolerans liksom mot ja, ovaccinerade på statsanställda. Ja, det är nog inte så rädd att det håller i evigheter, det kan vi ju säga. Det kan vi nästan utlova i alla fall. Ja, som sagt, det är ja, 74% då av människorna som är infekterade i Massachusetts, det här senaste covid-utbrottet, var fullvaccinerade. Och det är ju klart att det kommer ju kännas lite surt att tugga i sig för många som har gått här och trånat efter sitt vaxpass för att kunna resa och där. Och i själva verket så börjar de komma på att de har nu satt in sig själva i ett dumskalleregister som de aldrig kommer bli av med. Den stämpeln. De kan ljuga hur mycket de vill för sin omgivning, men ja, risken är ju att det här vaccinregistret till och med blir offentligt som ett varnande exempel för intellektuellt övermod eller då mänsklig ignorans, skulle man väl kunna säga. Ja, vi har ju återkommande tjatat om en rad olika saker, och en av de sakerna vi brukar tjata om, det är ju Carl Jarl Marcus, och han jobbar ju på där, och nu har han ju så att säga gått överstyr eller gått i spinn för rätt länge sedan med sina ja, sminkfasoner. Och han är ju inte bara en, ja, så att säga, håller på att sminka den opinionsbildningsmässiga grisen. Han är ju liksom en sminkad gris själv då, även vad man än tycker om den saken så måste man nog se. Så hans beteende är ju vad det är. Men det är nog trots allt så här att, ja, gemene man ser helt enkelt Kajalis för vad han är numera, och det kommer ju inte att bli sådär skitbra kanske för honom, men det säger väl också någonstans då att han har nog inte haft sådär jävla mycket att välja på, och med avseende på att han ändå har gått då familjen Wallenbergs ledarskapsutbildning, va? Då kan man ju nästan misstänka att han var ju sådär låg i märket i ett tidigt skede. Det är nog inte så att man från amerikansk sida har missat det samröre som har funnits med amerikanska ambassaden tidigare och de mediala åtgärder som krävs för att upprätthålla kulissen. Koordinerat alltså över landsgränserna då, ska vi väl tillägga då. Jaha, när det gäller USA så sa vi ju det att det kryper fram mer, och det visar sig naturligtvis i det här samtidigt att man har faktiskt från den här Q-historien då, som vi inte lägger så stor vikt vid, eller de gör ju vad de gör, va? Och det är upplysning, men det är lite blindspår och sådär, men det är ju så att säga, det handlar ju mest om så att säga pedagogiken i det här, och det gäller ju liksom att dels då tala om vad man vet samtidigt som man inte talar om vad man vet, och det gäller ju att klä in det här för att det inte ska bli för stora steg, för då tappar man en massa saker med människor på vägen då, så här. Och man har faktiskt från början då gått ut med Knut och Alice Wallenberg, och det är ju naturligtvis de som är grunden till den här första stiftelsen som har gjort det här möjligt.
spektaklet alltså. Och den här är ju insynsskyddad med allt vad det innebär och så vidare. Tror vi har pratat om det här några gånger, så ni känner väl till det här. Och i det fall ni inte gör det, så kan ni ju bara använda bloggen då, karlnorberg.se, och använda sökrutan, så kommer ni ju att hitta de här sakerna. Nu är det ju lite sådär, lite dåligt med uppdateringar och sådär. Och nu är ju både Conny och jag avstängda. Jag är i alla fall fri imorgon. Men Conny lär inte bli fri först på söndag eller måndag, tror jag. Ja, och, men, ja. Men det blir ungefär som vanligt ändå. Det blir bara lite mindre i pränt eller på pränt på Facebook-sidorna, fast det blir mer imorgon igen. Och, sådär. Och ja, vad ska vi säga? Regionerna står redo inför tredje vaccindosen, samtidigt som man då monterar ner kulissen och visar att den är full med sprickor och hål och skit liksom. Och Oskarsson blir bara mer och mer imbecill hur man än vrider och vänder på det. Och man kallar till och med in Anders Lindberg för att stödja då Oskarssons fina ambitioner. Och det kan man väl säga sådär, det är ju inte, ja, det är ju liksom inget kalasgäng, om man säger så. Man kan väl säga så här, det är nog inte så många människor egentligen som skulle vara intresserade. Ja, just nu är det ju naturligtvis många, väldigt många, men det är ju lite av fel orsak. Men annars kan man ju tänka sig att, ja, vad har de där gjort egentligen? Vad exakt är det de har gjort som gör dem till intressanta människor? Ja, de är ju kända. Ja, de har ju suttit i medierna. De har varit medialt framträdande individer. Men av vilken anledning? Och nu när den anledningen börjar stå klar för allt mer människor, så är det ju rätt många, om man då bortser från att de vill kanske ha en tegelsten med sig när de ska gå och umgås med dem. Det är ju inte tillrådligt alltså. Och bete sig på det viset, så det låter man helt enkelt bli då. Men rent hypotetiskt, hur många egentligen skulle uppleva de här människorna liksom som karismatiska, charmiga, som trevliga att prata med, ha saker att berätta, värda att lyssna på och så vidare. Så man kan väl säga så här, att det straff som befolkningen önskar, så att säga, förmedla, och som inte ska ske, utan det må ju vara en sak, men det som kommer att ske, det är ju ändå det straff som kommer från dem själva mot sig själva i det här, för att de har betett sig som de har gjort så lång tid och så vidare. Och det kan man ju säga så här, i och med att man gör det också, eller en människa som gör det på det viset, det visar ju också, så att säga, en ganska utvecklad ringaktning i, så att säga, självbilden. För att inte säga rent ut sagt ett jävla självförakt alltså. Det är ju det då. Eller så är vederbörande helt jävla imbecill. Och klarar inte av att se vad som faktiskt spelar ut sig idag i omvärlden och i det här landet, som en konsekvens av vad som sker i omvärlden. Det är ju liksom, det är bara som det är. Och ja. Trist att konstatera kanske. Men som sagt, alla kan utvecklas. Det är ju bara det lilla abret där, att man som individ börjar på en annan plats än vad alla andra individer börjar i sin utveckling. Det finns inte två individer som börjar på samma. Det finns inte två individer som har upplevt exakt samma upplevelser hela livet. Så är det bara. Jaha, så det är som sagt lite svårt det här med vaccinen, och det är svårt också att för många människor och faktiskt sila det här lite grann och ja, är det rimligt det där verkligen alltså, utan det är fortfarande mycket så där att covid-chocken bara råder. Och Ron DeSantis, han är vad man kan säga mer eller mindre glasklar gällande Joe Biden,
och vad som är bra och dåligt, det här med att föräldrar inte längre ska bestämma över sina barns hälsa och vem som helst annars ska kunna interferera i den frågan. Och det är naturligtvis helt åt helvete. Har man då som i Sverige till exempel då någon form av, ungefär som en hund då till exempel, som man har helt ansvar för den här varelsens beteenden då sådär. Och ja, då är det ju som det är, va. Och då ska väl kanske inte någon annan komma in och tafsa i det. Det är liksom, det blir ju lite som det är. Man är ju visserligen straffmyndig när man är 15 och därför ligger den här vaccinationsgrejen på 16 då. Så därför inte det ska bli så jävla uppenbart. Men i USA så är det ju inte så. Och därför har man ju det där livet. Och vi har ju en, så att säga, av en händelse då, så har ju vi en lagrum då, eller ett lagastöd i det här som, ja, det lyckas alltid vara lite annorlunda och på något vis alltid lite sämre när man särskådar det så här. Är det inte fantastiskt att säga alltså? Och det är samma sak det här med skulderna. Det är en historisk aspekten på det här som inte många tänker på. Det är ju det här med, först och främst, vad har vi för någonting? Vi har eviga skulder utom till staten då, för det blir ju det gemensamma betalningsansvaret i så fall i slutändan där i alla fall. Så det gör ingenting, det kan man så att säga lägga på skattekollektivet i den meningen. Det, om den här förlusten går iväg då sådär, och då kan ju medborgarna vara med och vara produktivt. Men ved den jävel som så att säga blir skyldig i banken pengar på det viset. Då har vi en annan situation, de blir man aldrig av med helt enkelt. Det är livstid. Och förr i tiden gick det ju så långt så hade vi någonting som heter gäldstugor. Det är bara att googla och titta. Och någonstans får man liksom ta till sig det här att om man ser var vi kommer ifrån historiskt, så ska man titta på hur omvärlden förhåller sig till den här typen av förhållanden och frågor under gångna tider. Och då är det ju fantastiskt alltså. Och fram till 1904, eller om det kanske var 1902, jag är inte säker så där bara rakt av. Men i alla fall, då hade vi något som heter indelningsverket. Och det var för att människor skulle vara extra säkra på vilken kategori de tillhörde. Och då, för då blir det nämligen ännu lättare att ställa de här emot varandra. Och mata dem med olika förmåner eller ta ifrån dem olika förmåner hit eller dit. Och det här var ju ingenting som kungen hade med att göra. På minsta vis. Inte alls, helt enkelt. Redan då var statsförvaltningen oändligt mycket starkare. Och bara tänk så här. Hur många myndigheter har vi? Ja, det kan man ju säga så här. Om jag har en myndighet så innebär det i alla fall, finns det en myndighet där så finns det omyndighet någon annanstans. Det är ju bara så. Ju mer myndigheter, desto mindre myndighet hos befolkningen. Så är det också. Och till slut klämmer man av befolkningen all förmåga till ansvarstagande. Och det blir bara någon annans fel. Det är inte ens vårat fel att vi befinner oss där vi gör. Så ser många människor alltså. Utan det är de som har lurat oss. Sen, ja, vi är snälla. Sen stormaktstiden. Vi behöver inte dra det bak till anskar idag. Men allvarligt, vi har ingen roll i det här alltså. Noga räknat, vi har inte ens ansvar för våra egna känslor. Vi kan inte ens, det är alltid alla andra det är fel på. Och ännu bättre är det faktiskt om vi får ett kvitto på det. Får vi en diagnos, då har vi ju stöd. Av någon i alla fall, eller någonting. Och i bästa fall av någonting som försöker kalla sig vetenskap. Ja, men vad fint. Varför skulle någon korrumpera en sån verksamhet? Alla förstår väl att en Nobelpristagare i ekonomi, Riksbankens pris. Jaha. Det måste ju vara en mycket fin vetenskapsman. Det kan inte gälla något annat ämne. Psykologi. Nej, det kan inte vara så. Så skulle de aldrig göra. Då skulle ju någon ha sagt något, fattar ni väl. Det är klart. Ja, Sveriges Radio går ut och säger att regeringen kan låta tolkarna komma som kvotflyktingar.
Man har naturligtvis noterat att det rör sig för snabbt i den breda massan, det vill säga bland de som läser och tar till sig det vi håller på med och förmedlar. Och de vet att de här tolkarna har tolkat i situationer som har gällt angelägenheter som kan påverka säkerhetsläget för den verksamhet som har bedrivits av svenska intressen i Afghanistan. Och det här är ju naturligtvis förargligt, det är inte alls förargligt eftersom de är tvingade. Det är regisserat spel från på båda sidor i det här. Det är inte bara så att säga den djupa staten som har fattat att om man ska vara säker på att vinna så är det bra att kontrollera båda sidorna. Det har man vetat från fler håll och det har man med i planeringen. Hur som helst, Sveriges Radio i alla fall då en idé om man kan låta dem komma hit, och nu börjar man väl komma dit hän att ja vad ska man säga, åsnan mellan hötapparna lite grann, för kommer de hit. Ja, kommer de inte hit så kommer de i alla fall inte hålla på och snattra här om vad de har gjort där. Det är ju en sak då sådär. För skulle det visa sig så här att ja, det här systemet är faktiskt så ruttet och dåligt och felaktigt och det finns inte ett enda politiskt parti någonsin i Rosenbad som har varit någonting annat än samma skit. Ja, då är det ju mycket som faller naturligtvis, och då är det ju risk att mycket av det här kommer att, då har man ju inget så att säga politiskt problemformuleringsinitiativ kvar från den djupa statens sida, och det är ju inte sådär jättekul alltså, kanske. Men många av de här på lägre nivå sprattlar ju ändå på här nu och kanske behöver lite betänketid, någon form av handlingsfrihet för att få klart för sig själva vad egentligen finns det för alternativ och göra i det här fallet. Och man kan väl säga så här, de här flyktingarna eller så att säga tolkarna, de kommer ju snacka. Var så säkra, och de har redan snackat. Det kan ni också vara helt säkra på i det här. Och de här gälla falsettonerna som hörs om att Sverige överger Afghanistan och så vidare har ingen som helst bäring på de större perspektiv som de här mindre frågorna befinner sig inom ramen för eller gränserna för. Och det kan vi ju tycka vad vi vill om sådär. Men ja, många av de här som håller på och beter sig nu illa och dåligt, de gör ju bara sitt jobb. Helt enkelt. Och de har inte bättre fantasi än att de håller fast vid det. Det har hänt förr. Det har hänt förr i människans historia. I stor skala. Historien tenderar att upprepa sig för den kategorin människor. Det är också helt ovillkorligt. Ja, det ska läckas alltså. Och vår trinde försvarsminister då, Rultqvist, han anser då i och med detta att varje asylärende är unikt då. Det är ju fantastiskt. De svenska myndigheterna är fantastiska naturligtvis, och de är inte bara fantastiskt många till antalet. De är fantastiskt Stockholmsbyråkratiska med viss naturlighet. Och det är ju fantastiskt. Faktiskt. Och en myndighet som är alldeles särskilt fantastiskt är Kronofogdemyndigheten, som häpnadsväckande nog har en hel del interna problem. Det är internutredningar på Kronofogden i ganska stor skala. Jag har tagit upp det tidigare. Jag känner en gammal kurser från kadettskolan faktiskt till och med, och som finns där alltså. Och utan att för den skull föregripa någonting, så låg det väl liksom lite i farans riktning tidigt att det här skulle nog inte gå så bra till slut helt enkelt. Och det lär det heller inte göra. Vi kommer att bli varse. Jaha, och sen kommer en liten speciell alltså grej. Och det är ju det här med rättssystemen i och för sig då. Och det kan man ju säga så här också, att det är möjligt att man ska dra, om man ser det här ur ett internationellt perspektiv, så ska man nog försöka dra det här, om man så långt det går den rättsliga vägen så att säga, för att få andrum då, eller rådrum.
för vidare agerande, så kan man ju tänka sig så här, man använder den lagstiftning eller man så att säga som är mest tillämplig för att råda bot på problemet, va. Det är ju liksom en rätt så bra grej att tänka på. Och då är det ju så här att det, om man tar då de här om vi ska ta den här engelska lagen så här med common law och såna här grejer, då är det ju naturligtvis några av de här frågorna, de är ju byggda på principer, inte på grundlagar då, i så mått. Så då kan man ju säga så här, då finns det kanske en högre möjlig tillämplighet för en del frågor än vad det finns för andra. Då kan man till exempel säga så här att det här med legal standings har vi ju sett då, till exempel när det gällde de här presidentvalet, och de fick inte upp det, men det var ju så att säga, det var ju med flit man gjorde så för att visa hur rättssystemet såg. Men i andra fall så kan det ju finnas en poäng med att ha sådana här grejer. Och företrädesvis då, när det gäller den här typen av frågor, så är det de här kronkolonierna som är frågan då. Det är Australien, Nya Zeeland, Kanada, England och USA då. Ja, de tre första är då kronkolonierna. Det var en brittisk krona eller en brittisk flagga i flaggan. Och det här är ju lite speciellt, och man har nu i Kanada kommit fram till, och det är Five Eyes också, ska vi kanske lägga till då för säkerhets skull då, så ingen missar det. Alltså det är Five Eyes-länderna det här handlar om. Och de är då rätt så narkotiskt beroende av telekominfrastrukturen då, naturligtvis. Och vem som har fingrarna där då, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Så om någon undrar varför hela tiden det blir som det blir. Men där har ni den delen också. Och som sagt, det finns en föreläsning om det här, så det är bara att hänga på nu. Det är ju så att i Kanada har man kommit fram till då att det finns då, ja vad ska vi säga, det finns ingen grund för covid-19. Och rättsligt så är det liksom färdighaft i den meningen. Och någonstans borde ju då alla medier bara ställa sig upp och säga så att backa nu för fan liksom. Bort med allt sånt här skit rakt av liksom. Försök minska skadan nu som det här jävla skiten har ställt till med. Men det gör de inte. Av en eller annan anledning. Så. Jaha. Och Bilds chefredaktör ber om ursäkt för den tyska regeringens och mediernas vilseledande covid-propaganda kommer då i kölvattnet på det. Och det är ju inte så att det tyska rättssystemet är likadant, för det är ingen sån. Men man kan väl säga så här också, det kanske säger någonting om att det kanske var så redan tidigt att de här kolonierna då hade, stod under ett visst inflytande över den som kontrollerade då informationsflödena. Det skulle man ju kunna tänka, att den låg ju trots allt på förkant. Och då får man ju anta att det innebär någon form av fördel. Så. Man måste liksom titta åtminstone på orden, för att man kan inte bara strunta i allting hela tiden. Ja. Och den här tyska historien och soppan och socialpsykologiska programmeringskampanjen som har pågått en stund där, det har ju också satt sina klara spår, skulle man kunna säga. Och de må ju vara som de är, och det är kanske inte det, ja, som man säger, ja, tysk romantik liksom. Nej, men alltså, men gärna dieselbilar, men tysk romantik, vet du, fan alltså. Sådär alltså. En tysk diesel är alltid trevlig, men den tyska romantiken kanske till och från kan kännas lite eljest eller något. Men naturligtvis, vi har ju vår, så att säga, ryggsäck att bära på, och ska väl kanske inte förhäva oss i det sammanhanget. Då kan man väl tycka att kanske, ja, någon skulle resa sig upp och sådana, det gör de inte, utan det här är alltså en bearbetningsprocess, alltså en folkbildningsprojektsprocess som sker inom ramen för varje land. Och det är klart att det går olika fort i olika länder beroende på var de befinner sig och vilken information som kommer allmänheten till del globalt. Så är det också. Vi har ju sagt att den här vågen kommer rulla in här, och så är det också. Den kommer ju att rulla in här, det ser vi ju tydligt här nu att det kommer att göra. Det är ingen som missar vad som händer i USA. Det är ingen som missar att Ryssland håller på
och säger lite lätt torra saker om Sverige. Och indirekt så är den svenska befolkningen adresserad av de här uttalanden också. Och det är inte nödvändigtvis smickrande. Det kanske är något annat. Det kanske vi ska tänka på lite grann. I USA så drar ju en doktor Emanuel en liten stämning mot CNN efter hon har blivit frikänd i frågan om hydroxyklorokinets roll i covid-sammanhang. Och det kan man ju säga, det är bara på 100 miljoner dollar, alltså en, i runda slängar en miljard spänn alltså. Ja, i så att säga, amerikansk straffrätt, eller rätt i vart fall, så kan man väl säga att beloppen tenderar att kunna bli lite annorlunda. Och man kan väl säga att CNNs möjlighet att slänga ut flera miljarder nu, det kommer kanske att bli, den minskar i alla fall med antalet miljarder som delas ut. Så kan vi väl säga i alla fall, då har vi inte heller sagt för mycket. Jaha, och Coops hemsida, det var ju den här förbannade oturen, de hade ju lagt ner alla de här gangsterhackarna och så vidare, och ja, nu är den ner igen, eller var ner i alla fall en kort stund, och otur är ju vad det är, och tur är när omständigheter kommer till förberedelse, var konstigt helt enkelt. Kan det vara någon som har tyckt till här eller något? Men jag vet inte, kanske. Jaha, cementkrisen är ju en rätt så intressant grej, och Skanska varnar för akut varsel. Det är ju inte så bra kanske. Eller så kanske det är bra. Det kanske är effekterna av det här man söker också. Det är väldigt sällan bara en effekt man söker. Det är nästan alltid fler effekter som i sin tur skapar synergieffekter. Som i sin tur skapar ännu fler synergieffekter. Ja. Och vi vet ju att LKAB är beroende av det. LKAB var väl någonting där. Det var väl runt 32 någonting som det... Man har inte något med förvärvet av de här på något vis. Och så var det väl någon jävla malmavtal där. 25 va? Som han Brovald skrev på. Och Nortin var väl inblandad också i det där, vill jag minnas. Var det inte så kanske? Var det inte, det var inte till och med sådana A-malmavtal med Tyskland som skrevs 27 tror jag. Men, och de kvoterna var rejält tilltagna, var det inte så? Har jag för mig. De var rejält tilltagna. Man kan säga att de låg inte ens i underkant på den möjliga kapaciteten. Nej, det gjorde de fan inte. Det kan man inte säga. Spännande helt enkelt. Och ja, vi får väl se. Det kommer ju att bli intressant. Det där förvärvet av det där egentligen. Och... Det här krigsskadeståndet, det var ju någon lirare som var inblandad i det här med krigsskadeståndet där, va? Var det inte det? Och så var det något guld också inblandat där, och Frankrike. Och Tyskland då. Och han satt väl i de här krigsskadeståndskommittéerna också, den där liraren, va? Han hette han? Nej, jag kommer inte ihåg faktiskt. Jaha, och som sagt, Anders Lindberg tycker att alla ska ta sitt vaccinansvar i det här. Och ja, Anders får väl ta musnäsan och köra upp den där han tycker det passar bäst. Helt enkelt, i den mån han inte redan har den där på sig själv då. Jaha, och vad ska jag säga? Det är lite sådär halvspeciellt, lite kan man väl nästan säga då, att när då den här CDC i USA då, alltså den här myndigheten som ska hålla styrning på det här alltså. De håller med om att vaccin är nog mer infekterande för människor så här, och sprider och infekterar andra människor på ett negativt sätt alltså. Och det här måste antingen vara ett kriminellt misstag eller så måste det vara uppsåtligen också sådär. Ja... Vad ska vi säga? Om det här liksom hela tiden pushas för att push sådär, så ja, då är det nog måste vara så att det här är nog uppsåtligt ändå. Och då är frågan, vad är det här för någonting egentligen?
Och vi vill nog ändå hålla fast vid någonstans det här att alltså, du, militären är ju, det är många som skulle sitta liksom rätt så skrynkligt till om de lät vadå, biologiska massattacker, alltså jag menar, det är några stycken som är vaccinerade nu. Ja, nej men visst alltså, det kan man ju tycka är speciellt och ja, inte särskilt idealistiskt då om man säger i så fall. Och det kan man ju möjligen ha synpunkter på faktiskt. Det här är som sagt, den här virologiska aspekten, den kan man tjata sig blå på helt enkelt. Och det är liksom inte mycket att lägga tid på nu. Det måste framgå klart att det här är någon form av operation som är riggad med givna syften. Och det här är ett spel som går ut på folkbildning. Det gäller att få människor att vakna. Och som vi har sagt många gånger. Om så den jävla dieseln ska kosta 100 spänn liten. Det ska vara förbjudet att kolla. Det ska bli fängelsestraff på att kolla på sport på tv. Norrlands gulden finns inte mer. Rosévinerna är by long time gone. Katten och morsan är upplösningstillstånd. Vilken fräckhet. De har ju varit trogna arbetare i vår herres trädgårdar och såna här grejer, va? Fan också. Nej, henne är det ingen fara med. Hon pallar. Ja, men det är ju lite sådär, va? Det kommer att bli vad som krävs för att människor ska vakna. Vi får vad vi själva förtjänar i den meningen. Och ingenting annat. Det är bara så. Det här duger inte och det här leder åt helvete. Och nu ska det bli tydligt. Det finns inget annat. Det är enda sättet och enda vägen. Det enda modus operandi som kommer leda mänskligheten till en långsiktigt hållbar vidareutveckling av samhället. Punkt jävla slut. Så. Jaha. Och ja, det var ju det här med Bill Gates och flyga med Epstein runt om. Hit och dit. Vi säger Epstein istället tycker jag. Det stavas ju så. Det där är konstigt. Men ja, vem vet. Det är för att kanske inte ska göra så mycket kopplingar. Kan ju vara så. Annars är ju Jeffrey Epstein och Bill Gates människor som inte är exakt skitsvåra att koppla till Sverige. Inte alls svåra helt enkelt. Det är nästan svårt att missa det här om man har en dator minst eller en biltelefon numera. Så kommer man inte kunna missa det här om man letar. Det går inte. Det går inte att missa Barbro Enbom. Det går inte att missa Handelshögskolan. Det går inte att missa Ghislaine Maxwell. Det går inte att missa Robert Maxwell. Det går inte att missa någonting i det här. Det går inte att missa att underrättelsetjänstkollektivet håller på med hållhagsbusiness. Och inte accepterar några jävla friare eller konkurrenter på utpressningssidan. Punkt slut alltså. Det är inte så. Inte ens blodsdrickande vampyrer. Och för övrigt vill jag slå ett slag för, nu är det ju för sig ganska djupt eller vad man ska säga. Det är ju ganska djupa metaforer sådär. Det är inte klockrent liksom riktigt. Det är inte lika rakt som Sagan om ringen. Det är lite mer. Men det är å andra sidan lite komiskt att se när det gäller den här serien på Netflix Van Helsing där. Och hur den sista delen här då, sektionen faktiskt kom då i det här till nu alltså. Och ja, och den tidigare delen är ju långt tidigare. Och tittar man noga i publiken där så på något tillfälle där när man har, när det hålls något tal så ser man någonting roligt. Det är speciellt. Mm. Ja, och det handlar ju som bekant om det
amerikanska presidentskapet om hur det har så att säga blivit knyckt och infiltrerat, och ondskan har styrt där väldigt länge, och inte minst det här med att ondskan hela tiden har informationsfördel och kan räkna ut vad alla andra ska göra så här. Det är ju liksom en sån här. Ja, det finns massor med det här. Och man får väl titta på det här lite långsamt helt enkelt. Och fundera lite på vad det är man ser för någonting. Någon förefaller ha tänkt till något alldeles in i helvete i det där sammanhanget igen. Det finns ett otal sådana där som inte faktiskt kan tas för någonting annat. Ja, uppsåtligt tankeskapande alltså det. Ja, någon har tänkt det här tidigare alltså. Sådär. Och man kan väl tänka sig så här att jag tror inte den här strategiska planeringen som ligger till grund för den här verksamheten, eller vad man ska säga, projektet då, som nu pågår, folkbildningsprojektet. Jag tror inte den planeringen är yngre än vad den här typen av film grejer är, om vi säger som så alltså. Utan de är ju en del i det här, och då kan man ju säga så här, men, ja, de kanske har tänkt på Hollywood och de också, så här, jo, möjligen är det ju faktiskt så att de också har tänkt på den här liraren, den här Oliver Karlsson från Gotland, som sattes dit för att så att säga ge rätt krydda på Hollywood-produktionerna för folkbildningens skull på den tiden då, det var på 30-talet det också. Ja. En svensk jävel naturligtvis mitt i det där. Och så har vi ju en Tacka Karlsson idag också. Fast han verkar vara lite mer åt andra hållet i alla fall. Än så länge i alla fall. Men det är han nog faktiskt, det tror jag. Och ja, den här stingoperationen är nog planerad rätt så ordentligt faktiskt. Och dessutom så är det väl så här va. De har sådana där stora datorer. Eller som någon sa någon gång att it's all about the quants. De här kvantumdatorerna alltså. Som räknar. Som samlar metadata. Mm. Och det där kanske folk ska förstå. Att det där är ju inte sådär. Skitbra. Vore det i händerna på. Någon med goda syften. Eller något med goda syften. Ja, då är det väl en sak. Men om det är enskilda vinstmaximeringsintressen. Som håller på med kartläggning av befolkningar. På det viset. Då kan man vara helt säker på. Att har det inte gått åt helvete förr så går det åt helvete då. För befolkningarna. Det är alldeles, alldeles säkert. Helt säkert är det. Eller helt jävla säkert. Jaha, och vad ska vi säga? Det verkar vara så här då att amerikanska underrättelsetjänster har då hackat då molnen. Och det är ju lite svårt det där med molnen då. Är det molnfritt så finns det väl ingen datalagring då eller sådär, och jaha, och nu har de lyckats hacka ett moln då som innehåller Wuhan labbets virusprover då, eller datan över det då, och det kan man ju säga är kanske lite stressande för några, det kan det faktiskt vara. Och vem vet, det här nedlagda labbet i USA, och de har ju det lite grann gemensamt de här labben då. Oavsett var det kommer ifrån då, oaktat den delen, så har ju de någon form av finansiering i det här. Och finansiering är ju oftast någonting som grundar sig på ett syfte hos någon då. Och där har vi det då alltså. Där har vi det. Och nu börjar man från amerikanskt håll komma på då att i alla fall tidigare har då, under upptakten på allt det här skiten då kan man väl säga då, så har ju då George Soros kvantumfonder legat någonstans på något speciellt ställe då. Och så. Och när det gäller då för att så att säga föra ytterligare lite skada till den smärtan, eller smärtan skadan i alla fall, så kan vi ju konstatera då att det är inte sådär väsenslångt mellan då George Soros och familjen Wallenberg genom Daniel Sachs och hans syster. Det är ju liksom inte frågan om ljusår här nu. Nej. Sen har vi ju då Carl Bildt och hans kopplingar till Soros, och sen så har vi kopplingarna till Dominion, och sen har vi till Balkan och Dracula, och sen har vi till USA och valet och soppan som utspelar sig nu med Dominions maskiner. Ja.
Men det sitter inte ihop. Ingen känner någon. Och det är framförallt inte planerat. Framförallt inte planerat. Jaha, vi får väl se hur det är med den saken helt enkelt. Och jaha, SBAB sänker boräntorna till rekordlåga nivåer. Och det har ju varnats för höjda nivåer och det tror väl fan det. Och därför ska folk binda räntorna, då får de i alla fall den delen då när de är tvungna att sänka. För det är de. Därför att den ackumulerade räntekostnaden, märkligt nog, det är någonting som skapar ett tillväxtkrav. Och det gör att efter skuldmättnadspunkten så kommer räntorna med viss naturlig givenhet att tvingas gå mot noll för att inte systemet ska haverera. Och nu börjar vi komma ner på sådana nivåer att folk måste snart börja fråga sig själva, hur kommer det sig att de inte tar mer betalt egentligen? Nej, hur kommer det sig? Det beror på att de inte kan ta mer betalt, för då börjar tillgångarna i bankernas balansräkningar att haverera när folk inte längre klarar av att betala räntorna. Så är det. Ja, det är ju lite speciellt och de kommer inte ut ur det här och de har skapat den situation de sitter i själva. Jaha, vad ska vi säga om den här då med ska vara. Nu fick jag inte upp den där. Varför det? Så. Det här är ju någonting lite udda faktiskt. Bolsonaro i Brasilien röstas ner. Det blir ingen reform av valsystemet. Och han ville övergå till tryckta valsedlar vid politiska val. Ett nej av den brasilianska kongressen blev det då. Och det här är ju lite speciellt. Det här med elektroniska röstsystem. Det är ju ingen som riktigt vet hur det där går till. Det är en massa listiga typer. Och dessutom, om det är sådana här kvantumdatorer också och sånt där inblandat i det här. Det här känns som att det är någonting som människor i allmänhet förstår sig väldigt, väldigt lite på. Helt enkelt. Huruvida deras röst hamnar på det ena eller andra stället. Eller ens finns med. Det har de ingen som helst aning om. Är inte det lite udda? Så säg. Man kan säga att elektroniska valsystem är det som i alla fall inte för individen närmare i det här. Det är bara så. Och när man som i det amerikanska fallet och med riktigt Santis där så är det ju otroligt märkligt då att man från då den djupa statens sida, eller om vi då ska säga demokraternas sida, men den djupa statens sida i princip, det säger då så här att vi kan ju faktiskt inte göra på det ena eller andra sättet, men man kan säga så här att man ska kunna visa upp en legitimation när man röstar. Och man ska vara fysiskt på platsen. Så, och det är någonting som man motsätter sig starkt då från djupa statens sida. Eftersom man anser att den påstår att den färgade befolkningen inte klarar av att skaffa sin legitimation. Så det går ju inte. Så det är ju ett hot mot demokratin då. Men å andra sidan så har man inga problem med att man ska säga att om man ska gå på bio. Då måste man ha ett vaxpass. Det går bra. Ja, det är, men så att säga, optiken börjar bli vad den blir. Eller börjar bli vad den är. Och det är ju någonting som folk alldeles snart kommer se är helt knäppt. Alltså, vad är det för jävla goja liksom? Så är, det håller inte streck någonstans. Det är bara skit helt enkelt. Och man kan väl inte säga att de inte klarar av att skaffa sig en legitimation. Och sen kräva att de ska ha vaxpass. Va? Det är ju liksom hål i huvudet. Rakt av. Ja.
Och det här i Brasilien är ju naturligtvis ett rätt så infekterat ställe, eller vad vi ska kalla det för. Det är ju, man kan titta på Sweden Abroad till exempel. Och titta vilka svenska företag som finns i Brasilien. Och det är ju ungefär som Argentina och Chile kan man säga. Och, så där. Och en hela gänget i övrigt också. Men så att säga, det är inte lite det handlar om här nu. Alltså, det är rätt mycket faktiskt. Ja, och när det gäller Clinton Foundation då. Om man tittar på de här olika välgörenhetsorganisationerna, så gick ju det från att vara någonting som var väldigt, väldigt stort till någonting som inte är alls lika stort. Och vad kommer det här sig? Jo, det handlar om att Hillary Clinton inte skulle ha något vidare politiskt mandat i princip i något sammanhang. Nu har de väl det i alla fall i någon mån på pappret då kanske, men förmodligen inte så mycket i verkligheten. Men det är även så att den här Clinton Foundation-historien är någonting som kommer få återverkningar på Sverige och de olika institutioner och människor som har lämnat stöd i den här verksamheten. För trots allt så är det så här att den här verksamheten är inte präglad av någon moralisk välvilja till omvärlden, om vi säger som så, även om det är just vad man torgför sig för att ha. Det är enkelt sammanfattat helt enkelt och kan egentligen inte missförstås. Men ja, det kommer att bli en jävla dryg efterräkning i de här sammanhangen. Och det fanns ju en anledning till att man då från George Soros sida sa att Sverige är jordens mest Clinton Soros lojala land, och räknade upp ett antal politiker som gladeligen stödde vad som än det var fråga om helt enkelt. Jaha, och som sagt, det här Wuhan-labbets viruskatalog kommer att bli en följetong. Så säkert som aldrig det alltså. Och då som sagt, Conny har 3 dagar i Facebook-finkan, för han kunde inte låta bli att posta det här lilla myntet då som präglades i samband med någonting som heter Havara Agreement. Och det kan man ju tycka är konstigt, men ändå kanske inte, därför att det här Havara Agreement var ju alltså en överenskommelse mellan nazisterna och de människor som kallar sig judar, vilka det nu kan tänkas vara då, hur man nu vet att det är någonting som gäller för vad liksom. Ja, men hur som helst i alla fall, så då skulle de här människorna då åka ner till Palestina, eller då det brittiska mandatet Palestina då istället. Och vad ska vi säga? Det är mycket speciellt det här, och det är lite mer komplicerat än bara sådär. Och det är inte så att den här lilla marionetten med mustaschen då har haft någon stor del i det här egentligen. Utan det hade ju så att säga, det var ett spel, varken mer eller mindre. Och det är samma sak med Sovjetunionens verksamhet i den delen. Och sen möjligen i en eller annan omfattning så förstod väl kanske Stalin det där, och eller rättare sagt det såklart han gjorde, men vad egentligen som, det vet man ju inte riktigt, och det lär vi ju få vänta på till, det finns naturligtvis dokumenterat i det här, det är alldeles säkert, men det är lite mer mångfacetterat än de här enkla schablonlösningarna, för så är det alltid. Det kan man ta som tumregel helt enkelt. Men det här var Agreement 33. Det är alltså samtidigt när arresteringsprocessen börjar i den delen. Det kan man kanske tänka på i det här. Och det är samma år när ASEA slutar använda solkorset som logga. Det ska man kanske tänka på här nu. Framgent. Det kan vara väldigt bra att komma ihåg de här grejerna. Jaha. Cementas fall kommer inte prövas i högsta domstolen, anser en del jurister. Och det är väl kanske rätt givet att det inte kommer att göra, därför att det finns ju liksom i det som på engelska
engelsk rätt kallas för legal standing. Så i det fallet, det här är ju inte frågan om att man så att säga, har avvisat en ansökan eller så att säga, avslagit en ansökan på det. Så man har ju bara sagt att den här ansökan är otillräcklig, den måste kompletteras i så mått. Men om någon anledning så har inte det skett då. Och där måste man så att säga, koppla på, vad fan är det nu då? Men hur kommer det så att man gör det? Det kan inte komma som en nyhet direkt. Och då kan man ju säga så här, då, det verkar vara så jävla dumt så man anar nästan att tanken bakom det här är att avslaget i sig ska få vidare effekter på ett eller annat vis. Och till saken hör att vid den här tiden då 1932-33 så har det hänt någonting i Paris. Och samtidigt som det här händer då är det så här att som det här med krigsskadeståndet till Frankrike och så vidare, då blir det förvärvet av de här LKAB. Historien sker då där den svenska staten är en del och något annat lite bolagsintresse är något annat, en annan del i det här till exempel. Sådär då. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju hur tiden går ihop eller hur man ska se det då. Därför att det blev ju som det blev och idag så blir det som det blir om det här cementfabriken inte fortsätter med sin verksamhet eller får ett uppehåll eller förändrad eller ja, någonting, det blir stora förändringar. De kan i alla fall inte leverera cement eller betong till LKAB. Då får det stora konsekvenser för LKAB. Och där ser man hur olika perspektiv faktiskt ändå kommer att sammanfalla. Antingen man vill eller inte så kommer det att bli på det här viset. Och ni har väl märkt det, ja såklart, vi gör ju så, eller jag gör så hela tiden, att alla de här grejerna som delas, det är ju liksom ett mönster hela tiden. Och det är för man ska titta sig omkring i delningarna helt enkelt och se, där va, så är det så här. Och det här är lite samma lek då. Det är ju faktiskt, det går tillbaka till det här, det går tillbaka till Kryger. Och det kunde ha räckt om man bara berättade om Kryger. Det var bara det att omvärlden... Nej, man tryckte på banan där. Men. Det är så bra så idag. Så jag är inte det minsta missnöjd över att det har blivit som det har blivit. Och det har varit väldigt nyttigt. Inte minst för mig. Det ska jag säga. Och min utveckling som person. Faktiskt. Jättebra. Jag är evigt tacksam för allt i det här. Jag har kraftiga snöoväder. Snöoväder överrumplar förare i Peru. Och det är som sagt. Det är som det är med den här planetens klimat, och blir det kallt någonstans så blir det varmt någon annanstans och så vidare och vice versa. Ja, det är som det är. Det är lite nollsummespel i den delen och ja, det brinner, det flammar, precis som vi sa att skulle komma att göra. Det brinner duktiga tag. Vi har tjatat om att det ska flamma upp rätt länge och nu flammar det ordentligt. Ja, nu är det en fyrbåk helt enkelt. Det var inte så länge sedan vi kunde höra demokraterna stå och säga, det var under Donald Trumps tid, så kunde man höra alla demokrater stå och säga att man skulle absolut inte ta något vaccin som Donald Trump förespråkar. Det var helt åt helvete helt enkelt. Och ja, nu kan man säga att det är lite annorlunda och nu försöker man använda det här vaxeriet till att ja, sätta då tumskruvar på befolkningen. Men det är ju någonting som sker för optikens skull. Det är ju inte så att de har så jävla mycket att välja på och man kan väl säga att det ser ut att föreligga risk för att det, ja, slutet eller vad ska vi säga? Slutet på slutet skulle vi kunna säga så här. Det är väl mer i början eller mitten på slutet eller så där. Nu. Att det kan nog bli rätt tragiskt alltså att se. Men möjligen har man planerat så att det inte ska bli så jävla mycket lidande, inte ens för dem, men ja, det har varit en kamp mot klockan hela vägen, det kan jag garantera. Och frågan om man har haft sådana resurser, sådana överlägsenhet. Med, alltså sån övermarginal i allting. Möjligen har man det, möjligen har man inte. Vi lär få se, men jag tycker det känns som att det kan bli lite tragiskt för de här människorna som har
så betett sig illa under lång tid. Så. Jaha. Och ja. Det här är ju naturligtvis en riktig, ja, jätteskam alltså mot mänskligheten. Och som sagt, det finns ingenting som den djupa staten gillar mer än att man fördjupar sig i detaljer som dessutom inte kommer leda någon vart. Ni känner igen det här med nationalekonomen, den främste experten och Krogman och EIH liksom. Ja. Han vill gå djupare och djupare till honom. Men så kan man säga, men du hörru, vi tar fundamentar, så vi behöver prata om pengarna nu istället. Så här. De här effekterna, så vi kan prata preferensgator och de här grejerna. Vi kan prata om det sen alltså. Ja, och hur olika riktningskoefficienter på de här preferensgatorna, ja, så är relaterat. Vi kan prata om det sen. Men först börjar vi med så här, själva fundamenta här borta. Va? Vi börjar där. Så. Ja. Och man kan väl säga så här att många hör ju av sig då till myndigheter nu och vill då göra test då för det här delta-viruset eller den senaste mutationen där då, eller om det är lambda nu kanske. Ja, då var det inget epsilon förresten. Var det inte så? Jag fattar inte det här riktigt. Eller var inte det? Jag hörde inte. Ja, det finns ju många, kommer ju finnas så många som helst. Det är lika många som människor till slut sådär. Och så måste alla så vaxa sig mot varandra i slutet och sådär. Ja, men förr eller senare kommer folk fatta att det här är inget bra alltså. Det här är ju rena jävla teatern. Och vad det här testet då som man använder sig av då, som inte kan visa skillnaden då eller på något vis påvisa. Hur vet man att ens att någon har det här delta-varianten? Hur vet man ens alltså? Va? Hur går det till? Och ja, och allt det här med när man vaxar sig så kan man fortfarande smitta och man kan fortfarande bli sjuk och så vidare i all jävla dum oändlighet. Men som sagt, det behövs lite mer optik, eller som vi brukar säga, det blir några varv till runt granen igen då. Och det är absolut säkert, så är det ju. Det ska man inte sticka under stol med. Alltså, vi har en del knallande kvar att göra i den delen alltså. Jaha. Och som sagt, den här liran i då Kanada som kör runt med myndigheterna och rättssystemet kommer, som det ser ut i alla fall, att spela en rätt så stor roll i det här. Och då kan man ju säga också att varför gör man just så då? I Kanada väljer man att driva det. Varför gör man, och så gör man så väsen av det på alternativmedierna i den delen? Jo, det är därför att... Det är ju för att i då Five Eyes-länderna, eller om man ska säga det här, och det som är Five Eyes, och det är man säger underrättelsekollektivets högsta kärna, eller i alla fall då Echelons stege då, vad vi ska kalla det för. Den här högst upp, den sitter ju en, det vet vi vad den adressen är sådär. Men det innebär ju att man får ju liksom rätt så stor kontroll, eller så att säga rätt så stor opinionsbildningseffekt. För samma sak kommer ju naturligtvis att gälla, eftersom samma lagstiftning gäller det här, man har ingen grundlag på det viset, utan man har då så att säga principer, rättsprinciper istället som ligger till grund för den vidare lagstiftningen i det här. Och ja, då gäller ju det, om man får en typ av utslag överprövat och fastställt i Kanada och samma rättssystem gäller i de andra länderna, då har man ju så att säga ökat tillämpligheten gånger 5 då på en gång. Och det kan ju vara praktiskt faktiskt. Då har man ju så att säga en rätt så stadig grund att stå på. Och möjligtvis så är det väl på det viset att de inte helt har bommat den detaljen faktiskt. Och som sagt, det är väl ingen slump då att man väljer att lägga vissa saker på vissa platser. Och man kommer kanske inte se så där jävla mycket skadeståndstalan väckt i det här landet som av någon anledning inte har just så mycket frågan om skadeståndsrätt. Det finns ju aldrig någon som får någonting knappt för någonting om man ställer det ur ett internationellt perspektiv, en jämförelse. Och det kanske beror på någonting. Amazon beror på någonting och de beror på sitt varumärke, och det är egentligen ursprungligen ett mopedmärke. Men 1958 så
la man ner den här mopedtillverkningen då lite hastigt efter något år där. När någon annan ville ha den där som tillverkade Amazonbilar som bara fick säljas i Skandinavien. Den, åter, eller så att säga, den lilla begränsningen gick sedermera över för Volvo då. Och, men det här varumärket är i alla fall registrerat på, i Luxemburg på någon svensk flagga då. Vad nu det kan tänkas innebära. Amazon har i alla fall ett rätt så ytterligare då kraftigt beroende av det här med telekominfrastruktur. Kort sagt, det går lite dåligt för Amazon utan telekominfrastruktur. Det skulle inte gå alls. Noga räknat så finns de inte ens i den meningen. Och det är så jävla dumt. Så frågan är väl om inte Jeff Bezos på ett mycket, mycket tidigt skede förklarat för sig att hans tänder, de kunde stå som en snöstorm i halsen för att då travestera Vladimir Putins sätt att uttrycka sig hur man skulle behandla folk som behandlade andra illa då. Ja, och det är väl så att andra amerikanska storbolag har kommit med liknande besked att de tänker avsluta hemarbete för kontorspersonal, ja, förlänga i alla fall nu till den 3 januari 2022. Och det är ju lite sådär speciellt. Och Google, Apple, Wells Fargo, Microsoft och BlackRock. Och ja, BlackRock, det är ju då, finns på Svenska Riksbanken. Och då har alla kommit på att det är George Soros som styr här och så vidare och så vidare och så vidare. Man kan säga så här också. Syftet med BlackRocks verksamhet är att stabilisera det finansiella system så ingen lustig kurre hittar på något som ställer till kaos nu. Så mycket kan vi säga i alla fall. Vi kan säga att det är nog backar som går upp en annan bostadsobligation med BlackRock numera. Så inte hela bomarknaden ska åka på arslet på en sekund, för då blir det ett jävla kaos och banksystemet är tvungen att dra ihop och då har vi cirkus igen. Och det är alltså inte meningen att det här ska mjuklandas, och detsamma gäller givetvis för den amerikanska Federal Reserve i det här läget. Det gäller alltså att ha en planläggning, och det här är ju som vi alla har sett någonting som beror på trollerifasoner som Nesara och Gesara. Nej, men skämt åsido alltså. Det här är ju planerat noga. Och olika saker måste genomföras. Men det måste ske i vanlig ordning, i rätt ordning och i lagom omfattning. I förhållande till de omgivande utvecklingsprocesserna. Det går inte att säga att nu ska mänskligheten ta ett högre steg upp i de kosmiska galaxerna i mina braxer, sa kapten Zoom liksom. Det är liksom ungefär samma nivå. Det kommer inte, det här rättsliga, det är ju, varför ens tro att den djupa staten har varit så dum i huvudet? Så det bara går liksom att, så, det är ju inte så såklart. De har ju tänkt till ordentligt under flera hundra år dessutom. Och de flesta människor som håller på och gafflar om det här, de har ju fan inte fattat hälften. Och den hälften har de inte fattat mer än 5 minuter. Och här är de insidan och suttit och planerar allting med full kunskap om vad det är högst upp. Men kom igen nu alltså. Man måste ha lite respekt för andra människors förmåga att tänka. Det är bara så. Och sen kan det naturligtvis leda till vissa överskattningar ibland. Det ska jag ju säga på en gång. Det har jag en hel del erfarenhet av. Men det får man faktiskt acceptera då. Och det är upp till en själv att göra en bättre bedömning nästa gång. Punkt. Jävla slut. Ja, ja. Det kommer att krävas vaccination naturligtvis hos Microsoft, Facebook och Google. Ja, det tror väl fan det liksom. Fantastiskt, helt enkelt. Men det hänger inte ihop, eller? Nej, det är bara att vi bestämmer oss för att det hänger inte ihop, så hänger det inte ihop. Det är bara så. Då skulle någon ha sagt något. Punkt, slut, helt enkelt. Ja, trist historia det där skulle man kunna säga, va? Faktiskt. Och många saker är ju lite skrattretande, det måste man ju säga. Det måste jag faktiskt säga att jag tycker. Och jaha, en av typiska bra grejerna som är att IKEA firar i USA nu, va? Och firat kundklubben IKEA Family fyller 10 år, så släpper möbeljätten ett doftljus som luktar de ikoniska köttbullarna, det skriver USA Today. Doftljus
Ljuset är döpt till huvudroll då på svenska. Kan inte köpas utan en del av en tävlingsvinst som ska återskapa IKEA-upplevelsen i hemmet. Ja, till GP säger IKEA Sverige att det inte finns några planer på att lansera doftljuset i Sverige. Ja, vad säger man om det då? Doftljus, ja. Det finns en annan film. Jag tittar aldrig på filmer. Jag tittar bara på filmer som jag är, alltså så här, misstänker kan ha ett under... Ja, så där, och det blir inte så mycket. Så det är väldigt sällan. Men en film som jag misstänkte direkt måste vara värd att se, det är den här Parfymören. Och min sanna alltså. Jag tänkte, är man illvillig alltså? Jag menar, om man gör stridsgasen luktfri. Nervgasen alltså, som sarin och sådana grejer. Det är ungefär som man säger så här, det luktar bittermandel. Men du gör det. Om man känner vad det luktar, då är man ju redan dö. Han talar om vad det luktar, eller vad då? Varför har de spridit ut det? Så, hur gick det till liksom att man vet att det luktar det? Ja, och den är ju luktfri, säger man då. Så här. Ja. Mm. Men den här köttbullelukten då? Vad innehåller den då? Ja, parfymörens parfym innehöll i alla fall. Det framgår ju liksom av filmen. Mm. Men det behöver inte vara så dramatiskt som i filmen. Det kan ju vara annat. Men inte skulle väl de. Det skulle de väl ändå inte. Det verkar ju jättedumt. Då skulle ju någon ha sagt något. Såklart. Ja. Ja, vad ska man säga? De ikoniska köttbullarna, ja. Swedish meatballs. Återkommer. Och vad var det här svenska egentligen? Var det vad det gav sig ut för att vara? Det var ju inte det. Det var ju precis tvärtom. Ja. Ja. Men vi noterar intresserat den lilla detaljen faktiskt, och vi ska följa den med spänning faktiskt. Och med det, kära vänner, så kan vi väl konstatera att den här fredagens mys är till ända. Och det blir ju lite sådär flying, skjuta från höften här. Och ja, ni får ha överseende med det som jag får vara på Facebook. Jag brukar göra mina uppsamlingshit där då med, ja, så information ska delas och så vidare. Nu får jag typ sitta med telefonen och samla ihop det här skiten. Men i alla fall. Ja, det är som det är. Men imorgon är en frihetens dag. Ja, sådär. Och ni ska ha det största av tack. Det är ju lite festligt det här, det vi gör tillsammans. Och det är speciellt. Ja, det är fantastiskt helt enkelt. Stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Stort tack för att ni hjälper till med den här kanalen. Och statistiken tar ju fart helt plötsligt på ett konstigt sätt. Fast det är så fantastiskt det att de jättegamla mysen bara börjar röra på sig. Man får inget helst intryck att det är någon som håller på och har fifflat med det här väldigt länge. Men det är bra i alla fall. Det här går jättebra. Och vi får väl se när så att säga Facebook är moget. Och vi får väl nästan anta någonstans att det kommer nog rätt sent, för det är ju en rätt så stor plattform på det viset, så det, ja, det måste vara mycket klart och spantat i eller ur de omgivande perspektiven så, men så det är väl bara att härda ut. Det kan inte vara åratal kvar i alla fall i den delen, så är det ju. Utan som sagt, stort tack för det ni gör, tack för allt alltså ni gör hela tiden och det här med den här kanalen, och tack för att ni fördjupar er alltså, det är jävligt viktigt nu, och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och så ska vi säga det, så det blir ett antal föreläsningar här, vi kommer att medverka vid någon sån här historia vid i Malmötrakten till exempel, och där kommer det finnas en hel del andra människor som håller så att säga
föreläsning också i då anslutning till vad de anser i tillvaron verkar ledande. Och vi ska väl då försöka ge vår syn på vad det här är för någonting och ur ett analysperspektiv då grundat på hur är vi själsligt bestyckade då i den meningen. Och det kan ju vara värt att titta på om ni bor i närheten då och så vidare. Jaha, vi tar som sagt inget betalt för det där, så är det. Jag vet inte, jag tror att de tar betalt för det där. Men i alla fall, vi kommer att höras på måndag senast och vi får se vad det här egentligen stannar vid den här helgen. För nu har läget aldrig varit skarpare än så här. Och Conny, han kan inte låta bli att dela näbbiga solkors till höger och vänster. Det är andra solkorset nu på 2 veckor, tror jag. Fantastiskt. Jag har i alla fall ställt frågan. Och så där, jag inte delat sådana där. Det var ju liksom bara fråga om logga. Ordet alltså, jag har inte delat någon bild. Alltså, så där. Ja, men det är ju lite sådär. Så, faktiskt. Och det säger ju någonting naturligtvis. Och ja, som sagt, vi ska nog tänka efter innan vi öppnar käften i den delen alltså. Och som sagt, Ann Linde var stacklad, helt säkert. Och det här var riggat för att öppna för möjligheten till en asymmetrisk motåtgärd mot Ann Lindes förhavande. Helt enkelt. Och det visste uppenbarligen Vladimir Putin om redan i april. Så. Så med det så får vi tacka för den här fredagen. Så hörs vi senast på måndag, som ska önska er en riktigt, riktigt trevlig och skön helg. Okej, vi hörs senast måndag. Hej, hej.